Good. Thank you. Kommer du vart? Varsågod bara. Hej. Hej. Det är jag igen nu då. Jag såg mig ner. Ja, okay. Varsågod, ja. Sitt. Nu är det så här. Resultaten har kommit från proverna. Okej. Okay. Det ser inte bra ut. Du kommer att dö. Det är ingen idé liksom att det går inte att linda in, utan det är så. Vad sa du? Jag tippar på en månad, två kanske. Har jag en månad på mig att leva? Du har blodcancer, det är så. Förstår du vad du säger? Ja, jag förstår precis vad jag säger. Förstår du vad jag säger? Du är ingen läkare! Du kan ingenting! Jo, jag är det. Och det är så det är. Nej, det här är inte sant. Nej. Det är så det är. Och. Nej. Jo. Det här är inte sant. Nej. Jag skämtar inte med dig. Och det är ingenting liksom jag kan göra någonting åt. Värdena visar att du har blodcancer. Och det är så det är. Men vad säger du? Jag beklagar. Jag har ett barn! Ja. Jättebra! Och gå in på syrran! Det är det jag tänkte. Och du har en syster också. Vad är det med min syster nu? Ja, det är inte bara ditt barn som kommer ta det hårt, utan även din syster. Och nu, läget är som det är. Nu vill jag be dig om en sak. Jag tycker vi tar och ringer hit din syster. Vad ska hon göra nu? Nej, men är det något fel på henne också? Nej, det är inte något fel på henne. Utan jag, är det här genetiskt? Jag vill helt enkelt träffa henne. Ja, det kan vara något genetiskt också. Det vet ju, och du vet det kanske i och för sig. Allvar, ja, sorry. Så här är det. Jag träffar din syster. Men hon kanske kan hjälpa mig. Hon kanske kan ge mig bonmarrow eller någonting. Jag kanske kan förlänga den här månaden. Mm. Men jag vill se mitt barn, student ju. Nu har du pratat ett tag här, men rent ut sagt, i min BMW så tror jag att din syster skulle se jävligt bra ut, passagerarsätet bredvid mig. Flygande hår i kabben. Vad pratar du nu om? Och sen när vi går på de här jävla galerna. Är du dum? Röda mattan, då kommer jag leda en in henne. Vad är det här? Är det här en lek eller? Ja men hjälp! Ja men vad fan? Men skärp dig. Du är en idiot, du är ingen läkare. Vad gör du här ens? Vad vill du med mig och min syster? Inte så mycket med dig. Faktiskt. Men ska det vara så jävla svårt? Jag kan ringa henne. Finns ingen här! Ta den här jävla idioten! Han är ju dum! Hon har fan skyddat nummer. Men du har ju hennes nummer. Men vad fan vill du? Stockar, du är ingen läkare! Du kan skriva det här bara. Jag dödar dig. Runda av. Ja. Hitta slut. Du går härifrån! Ja. Gå ut! Ut med dig! Ja visst, men du.